Det är den 22 april 2020. Det är onsdag och dags för onsdagsmys, såklart. Det är en turbulent tid som vi befinner oss i. Det tror jag ingen har missat vid det här laget. Och det är många saker som kokar samman, kan man säga, om man vill vara återhållsam i det här. Och för att få en bild av vad det är egentligen som har hänt så är det nog viktigt att man försöker få de här olika förloppen vi ser med telekominfrastruktur, virusspridningar, underrättelsetjänster, instabila situationer i olika länder och få en sammanvägning av de här delarna för att man ska kunna få en förståelse för varför utvecklingen ser ut som den gör. Och eh, om vi börjar i den ända där det finns eh, underrättelsetjänster. För det är ju så här som vi har sagt många gånger att det finns inget utrikesdepartement på hela planeten som klarar sig utan en underrättelsetjänst. De måste ha underrättelsetjänsterna till att få information. Det finns eh, inga underrättelsetjänster som klarar sig utan en telekominfrastruktur. En telekominfrastruktur, det är ett lands centrala nervsystem. Det är bra om man försöker komma ihåg hur det här egentligen sitter ihop. Då har man betydligt lättare att förstå vad det är som händer. Och vad händer då till exempel om den förre CIA-chefen Brennan blir åtalad? Är det så att han har haft möjlighet att konspirera mot Donald Trump utan att det funnits andra människor inom underrättelsetjänsterna inblandade. Kan det vara så att det till och med är nödvändigt att det finns flera andra länders underrättelsetjänster insyltade i det här? Om då brännan blir fälld för att hålla på med det här, då är ju det någonting som med en viss automatik och givenhet för med sig att det kommer att drabba andra länder också. Och det är inte så mycket att diskutera om den saken. Vad det här egentligen innebär då för de länderna. Det är naturligtvis eh, någonting som vi får se. Men vi kan vara rätt säkra på att Brännan kommer bli åtalad och Brännan kommer bli fälld. Det här kommer att ge återverkningar. Att Danske Bank stoppar utdelningarna på sina aktier, vad beror det på tror jag. Danske Bank är under utredning fortfarande av amerikanska finansinspektionen och har inte fått sitt bötesbelopp helt fastställt ännu. Och... Det kan man väl säga så här, behöver ju inte nödvändigtvis innebära att Danmark har spionerat här, men det kan ju vara så att Danske Bank är en del i en kanske större härva när det gäller penningtvätt. Där det finns andra intressen som har varit inblandade i exempelvis att spionera på den amerikanska presidenten. Och eh, som sagt så handlar det inte det här om att lämna en bakdörr öppen, utan det är hela jävla ytterdörren som Mike Pompeo uttryckte saken och han är ju före detta cia chefan också. Så han borde väl rimligtvis veta i den frågan. Och här hemma då på tal om banker så går det ju som det gör med ekonomin och den är ju som sagt överskuldsatt eller skuldmättad och allt mer pengar går in till bankerna istället för att vara kvar ute i realekonomin. Det är alltså deflationsbaserad stagnation i realekonomin. Då kan man tänka sig att mäklarna vill ha sina jobb kvar så de kommer med ett fantastiskt intelligent förslag. Det vill säga det ska vara studiemedelsstandard på de första bolånen helt enkelt. Man tror knappt att det är sant och det är Väldigt märkligt att de ens försöker med oss så satans korkat. Vidare kan man ju då se den här stagnationen i ekonomin, den är ju global. Den här stagnationen innebär att den globala efterfrågan faller, det innebär att oljepriset faller. Det sades ju att det var corona, det är det ju inte, det var redan innan. Och den här skuldmättnaden har definitivt inte uppstått under corona. Utan det är någon sån här halvlarvig, inte ens halvlarvig, aslarvig förklaring till varför den ekonomiska utvecklingsriktningen ser ut som den gör. Det har den gjort hela tiden under väldigt, väldigt många år nu. Och eh, det är ju inte så precis att när oljan kostade då 160 dollar fatet och vi betalade 16 spänn för tankar och per liter. så... Ja, nu kostar den då 16 dollar för att fat vi vi inga 1,60. Det det liksom, och Sverige måste faktiskt, svenska befolkningen måste förstå att de är riktigt, riktigt rejält grundlurade i princip i vartenda möjligt avseende. Och så har det alltid varit, tyvärr. Och eh, jag tror väl att eh, när ECB går ut och säger att de behöver då Ja, en och en halv biljon euro i stöd för att hantera det här. Så är det ändå bara en liten, liten tidsfrist man köper sig. Så det här kommer att bli vad det ska bli och det kommer att rasa, det är ingen snack. Återkommande så börjar ju de här teknikjättarna då få skulden för en och det andra. Och där är det inte mer än man behöver bara googla på Ericssons hemsida och kopplat till Amazon så ser man vem som står för vad i det här. När Vodafone börjar skrika eller de börjar skrika i England nu om 5G och att Huawei inte ska få vara med så är det bara att kolla med lanseringen med vad var det för någon ja, kärnteknologi som man använde sig ja, från Vodafones sida. Det är Ericssons teknologi och eh, att det här inte skulle komma upp det kan vi ju bara glömma. Det är ett till och med så långt gånget att man kan nog nästan på goda grunder misstänka att Huawei skapades med ett enda syfte. Och det syftet var alltså att exponera den här dominanssituationen som finns på telekominfrastrukturmarknaden. Och den har varit under i princip hela förra århundradet kan man säga. Det har varit lite skenäganden hit och dit och det kan man se också på de här företagen som har skrivit under den här petitionen igår då angående att man inte behöver använda Away, utan man kan använda de andra företag som finns här, de här nio som har skrivit under. Sen så är det bara att googla Ericssons namn först och deras namn sen. Då är det antingen bolag som är helt betydelselösa i sammanhanget eller som Ericsson i en eller annan omfattning kontrollerar bak, bakvägen. Så det är inte mer komplicerat än så. Det här är ju precis som vanligt. Det är liksom ingen skillnad. Och, det här viruset det är ju som sagt det är väldigt läget kommet, lägligt kommet och eh, det har gått så långt nu så att till och med svenska tidningar i mindre omfattning i alla fall eller mindre modeller på dem börjar skriva att det här är då mänskligt framställt. Och det gör ju naturligtvis att hela situationen blir ju lite speciell. Och eh, det här har vi pratat om nu under återkommande många sådana här uh, mys. Och Ja, vad ska man säga? Kent Werner Han är ju världsklass helt enkelt. Alltså. Han hinner inte mer än stå och skräna eller sitta och skräna i tv om att det var det dum det är den dummaste konspirationsteorin av alla. Ja, och dagen efter säger Donald Trump att det är så. Jag vet inte, gör han det med flit eller? Jag vet inte, men det, det, blir, bara, det blir inte så seriöst för hans del. Alltså. Det, det kan man väl säga. Han måste ändå förstå att den amerikanska presidenten har något högre trovärdighet än vad han själv har. Det kan man väl tänka sig i alla fall. Och eh, här hemma sprattlar man ju på i eh, ja, massa olika sammanhang om man ska öka försvaret, om man ska göra ditten och datten. Det kan ju vara så att det kanske är en bättre väg att gå att behandla, an behandla andra människor schysst istället för att hamna i de här ja, konflikterna då som man säger sig kunna hamna i. Och, men eh, det finns något på något vis en latent motvilja eller ovilja mot Sverige i omvärlden tycks det vara många som upplever. Vad sägs som att rätta till det i så fall och behandla de människor i omvärlden på ett bra sätt istället? Kanske inte ställa till fullt så mycket krig och elände i deras hemländer hela tiden. Det skulle väl kunna vara en det. En väg att gå framåt kanske. Och eh, det är väl Italien först och främst då nu som eh, ja, ligger lite skrynkligt till helt enkelt. Det är väl ganska så dåligt med ekonomin och de här gamla bankerna, de var ju gamla redan för länge, länge sedan alltså. Det är det. Ja, Karl sa vi så att i Vesuvio finns så mycket sump, det kan väl inte bara vara en slump. Nej, det kan nog inte det. Rom var väldigt korrumperat redan för väldigt länge sedan alltså. Och det har väl aldrig blivit riktigt, riktigt mycket bättre där då. Men det kommer de också få, så att ta tag i då. Och ja, när vi kommer då till USA och Donald Trump så har han gjort ett, gjorde han ett intressant uttalande här, han höll ett tal där framför Vista huset med, där hade två flaggor uppe också. Och sen tar det bara något dygn här, efter det så kommer då både Volvo och Daimler på att de måste börja med ett samarbete. Och det är sådana här vägningar som man måste se att när de händer i tiden i förhållande till varandra. Då, för att koppla samman det här så att det blir en helhet av det. Det är där någonstans som så att säga, befolkningen i allmänhet har en något eftersatt utveckling skulle man väl kunna säga. Då, då. Så det blir liksom bara en sak och sen det som händer där borta. Det har liksom inte bäring på någonting annat i omgivningen. Så det är Visserligen på samma planeter. Det råkar till och med vara samma aktörer som inblandade i de olika sammanhangen hela tiden. På en rad olika sätt hit och dit så Det kopplas tillbaka till samma hela tiden. Men Det är på något vis så att det går inte att se att det måste nästan föreligga ett samband eftersom det är samma beslutsfattare gång efter annan. Och Ja, fångar i kriget mot den fiende som verkar utan att synas var väl moralen med det här talet då. Kan vi väl säga. Och eh, här skriker medierna så hesa över hur bra det här ska bli nu efter corona och ja, valutaregimens hustru höll på men hustru till den som är professor när det gäller kunskaper om valutaregimen, alltså Magdalena Andersson. Hon tänker starta ekonomin. Det är väl ingen riktigt som har klart för sig hur det ska gå till och då undrar ju vännen av vårdning, Men om Magdalena kunde göra det tidigare, det var, varför hamnar vi där vi hamnar år innan där. Om det nu var så att Magdalena hade muskler nog att göra någonting åt den saken. Det var väl en konstig, ett konstigt sätt att uttrycka sig på ändå. Jag vet som sagt inte om hon har otur när hon formulerar sig nu eller vad det blir för något fel alltså. Och ja, som sagt, efterfrågan på världsmarknaden faller och det innebär ju då att oljepriset är sensationellt lågt. Och vad som kan hända nu ganska snabbt närmsta dygnet det är väl då att den amerikanska och kanadensiska skifferoljan går sin salig hädangång till mötes. Vilket då i sin tur får konsekvenser på Deutsche Bank som har en massa derivat exponerade mot den kanadensiska bolånemarknaden. Och då kan det gå undan väldigt snabbt om det smäller i Deutsche Bank i den delen. För det är det inte frågan om några 50-öringar om vi säger som så. Det kommer att bli väldigt speciellt, vågar vi nog påstå. Och eh, det är väl eh, svårt att fastställa, säger WHO, varifrån det här viruset kommer ifrån då. Och de flesta börjar ju se att det är Dels finns det ju på samma platser där det finns 5G och sen så ja, det verkar vara mycket, mycket, mycket saker som koordinerar helt enkelt eller relaterar rent ut sagt skulle man kunna säga. Men det återstår som sagt att se vad som är vad i det här. Det här med 5G är mycket, mycket märkligt på det sättet. Det är i alla fall inte så att alla säger precis som det är, det är helt säkert. Huruvida det där kan så att säga inducera eller provocera fram olika reaktioner på cellnivå Det återstår väl att se då vilken omfattning och vad man kan åstadkomma. Så det lämnar vi öppet tills vidare helt enkelt. Och det börjar komma folk som förstår att det här håller på att skita sig. Att systemet är skuldmättat och överskuldsättning löser man inte bäst med mer skulder. Så ja, det är väl inte mycket, inte mycket att säga i den delen. och <t> Man skulle väl kunna tänka sig att den här bensinsänkningshistorien är också en sak i Sverige. som är lite, För det, det är ju trots allt så att det käraste som svenskar har det är den egna plånboken. Va? Det, annars hade vi aldrig hamnat där vi hamnat. Och i den här skitsituationen alltså. Och eh, det är väl också så att det möjligen är så att det är den så inställningen som gör att man kommer förstå att de är grundlurade när man inte kan sänka priset mer. För det är ju inte så att priset på drivmedel alltid har varit över 10 kronor liter Det har ju faktiskt varit under också, en större delen av sin existens. Men det verkar så att det tar ett tag innan folk kommer på det här riktigt. Att det, det, ja, det är nog inte riktigt vad vi får höra allting. Och naturligtvis, det här Oljetricket då, då såg du naturligtvis då USA till att fylla på sina oljereserver när det föll så här då. då. Och eh, det beror ju på att det här är koordinerat då mellan Vladimir Putin, eh, Mohammed bin Salman och Donald Trump såklart. Det är alla tre är fullt medvetna om att det största problemet för alla tre länderna det är ju så att säga dollardominansen världshand inom världshandeln. Det är någonting som drabbar alla nu i det här och det måste man avbryta och göra om och revol ja, jag säga, revoltera, jag säga, men revolutionera. då. Och eh, Vi kan väl konstatera att eh, framgent här nu så är det väl inte så roligt att vara svensk alla gånger. Det kommer ju bli en del skämskudde helt enkelt. Inte minst över att vi har låtit det gå så här långt och inte sagt ifrån. Några andra som får skämmas är naturligtvis Israel. I den mån det ens kommer att finnas kvar i någon som helst tappning, det är svårt att säga men nu är det oerhört ja, rörigt där nere och när eh, amerikanska judiska intressegrupper säger att man inte får hålla på med de här annekteringsvarianterna på Västbanken. Ja, då kanske folk kanske börjar förstå nu vad Donald Trump har hållit på med. Det, det är liksom, det är over the top och det får hela opinionen emot. Och det är, det är där vi befinner oss nu. Och dessutom är det inuti Israel världens kaos. Så Israel har ju bara varit ett verktyg i det här. Och ja visst, svenskarna är ju grundlurade frågan är väl om den är väl marginell då vilka som är mest grundlurade om Israel, Sverige eller Danmark för all del då är ganska grundlurade. Men där kan man väl säga så här att Danmark börjar ju få sin, sin släng av sleven nu direkt då. Därför att nu har Donald Trump kommit på att då ska han börja ge bidrag till Grönland istället. Och det är väl ingen, kan man ju inte egentligen klaga på därför att det ges ju bidrag både till Colombia och Venezuela överallt där man vill stödja oppositioner hit och dit. Ja, och det är klart att det är inte så mycket människor där. Så att muta hela Grönland det är inga stora problem. Och sen har Danmark ett jätteproblem på halsen och det förstår ju Danmark mycket väl då. Så i, vad ska man säga, i den lagstiftande församlingen så råder vi då en, om man ska kalla det för, ja, lite lätt irriterad stämning på det här tilltaget. Och, men vadå, det, man klagar ju inte när de har gjort det i andra sammanhang och det går ju liksom inte att klaga på. Man, man säger ju rakt ut förvisso att amerikanerna delar ut på pengar, ja men då vill de ha något utbyte också, punkt. Ja, och så är det ju. Och, och Sverige ska naturligtvis inte slå sig för bröst i det här. Och, och varför då? Därför att, varför tar jag upp det här med Danmark? Därför att det, IMF då har en indelning då, man säger så här att en viss Alltså det finns en kategori där det finns de som människor som förhåller sig till pengar på ett visst givet sätt och det är, ja, det är svenskar, danskar och folk från Israel då. Och ja, man kan väl säga att det är nog ingenting vi ska ta som eh, något själsligt smicker i alla fall. Det ska vi nog inte göra i alla fall. Och eh, de här sä sjä sä ja, särskilt själsligt smickrande människorna i de här länderna då, de eh, har lite svårt att se på det där med, med moraliskt rätt och fel. Och, och ställer man frågan då liksom... Ja, ska, ska de här bankerna räddas? Ja, det tycker de nog ändå. Liksom. Men, men de har ju faktiskt fuskat med massa sån offshore-verksamhet och såna här grejer. Och då, det borde inte bättre att de liksom tvingades plocka bort de pengarna därifrån? För där finns det ju, finns det ju pengar uppenbarligen, för det har de åkt fast för. att Ingen vet ju egentligen hur mycket pengar, för det finns ju liksom en redovisningsplikt på de här pengarna. Åtminstone inte, har det inte funnits det fram tills nu då när Donald Trump har fått rätt genom amerikanska skattemyndigheten att titta på det här. Men det, det går liksom inte och det, Människor gör inte kopplingarna riktigt på det sättet än och det är de här frågorna som vi måste hjälpa till med att få människor att lägga samman hela tiden. Att titta ett steg bort, ett steg på sidan. Och kanske ett steg bakåt eller framåt. För att få den här bilden över helheten hela tiden. Och Det, det går inte liksom att, att bara sitta och titta på en punkt och tro att det är liksom den avgörande punkten. Det är inte det alltså. Och ja, Det ska vi säga så här till eh, ja, israelernas fromma. Jag skulle säga så här att, och, och på tal om Kent Werner då, och judiska konspirationer och sån här skit som man håller som med och anklagar folk för. det. Och det är som sagt, jag tror inte ett ögonblick på med rymdödler och bloddrickande och det ena med jävelstyrkan och det här tramset. Utan det är vanlig sketen girighet, alltså filosofisk materialism som ligger i grunden och det ser man ju på utveckling. Det är ju såklart att det har ju varit utmärkt under hundra och tusen år, eller hur länge som helst, då har det ju varit alldeles utmärkt att hela tiden låta de som man vill ska få skulden få skulden. Man låter då, man säger så här, nej, ja det var ju, folket fick ju inte hålla på med penninghandel, det fick bara judarna göra. Och som av en händelse när det sket sig sen, så fick judarna skulden också. Men det var ju konstigt. Att det var verkligen märkligt att det blev på det viset. Ja, om man tittar då, visst om man tar då upptakten till andra världskriget, det, det är ju klart att det, det finns ju folk som kallar sig judar och inblandade i det där gänget. Som har suttit då i djupa staten och, och så säga konspirerat och regisserat och instigerat för de här upploppen, eller jag vill säga förloppen ska träda in då. Men, men det tror väl fan det. Och det är klart att det blir någonstans där, då får de ju alltid skulden och så börjar de igen hela tiden. Det får ju liksom vara slut med det där. Det går liksom inte. Och det har jag ju sagt, vi har sagt det i... Ja, inom det fria, har vi sagt det länge och liksom att det är märkligt det här att det, det blir ju ändå till sist de som inser det här som kommer att och försvara de här trallgökarna. Och som har suttit och skrikit antisemit åt en i alla år liksom. Och det är så det kommer att bli. Och där är vi nu då. Jag menar det är väl ingen, ingen diskussion om familjen Warburg hit eller dit, men nog fan var de insyltade i säga, anstiftan till andra världskriget och så vidare. Och i arresteringsprocessen och allt det här. Men det måste man ju ha för att det ska se ut som det ska. Det går ju liksom inte annars. Och därför måste, och då kommer ju alla de här tramsiga, ja, si och om vises och allt vad det är alltså. Det, det, det är ju någonstans så att ja, då ska, ville man ha, ja, en, en färdplan då så att säga. Och, och ja, då ser man till att den är klart förfalskad så den går inte att diskutera om något annat då, då. Och sen kan man ju hålla den öppen då. Och så kan man ju lura de här människorna som är giriga då att kliva med i det här. De fattar ju inte ändå att de kommer bli offrade på slutet. För det blir ju så hela tiden. Och nu har de ju kämpat som dårar för det här i Israel då, i, i, ja, sen 48. Ja, vad blir det nu då? Det blir ju ingenting, såklart. Och, och det har de aldrig fattat. De har varit konfliktmotorn där nere, nu, nu skiter det sig. Och de har stått och skrikit mellanösterns enda demokrati. Och som tack för det så står Benjamin Netanyahu och säger, nej, här har det aldrig varit demokrati, här är det den djupa staten som bestämmer. Ja, nej, men så tråkigt. Det var väl en konstig grej. Men du vet, eller ja, som ni vet då, så snålheten bedrar inte sällan visheten då. då. Och eh, Europa är ett annat sånt här skitprojekt. Hur skulle det ens kunna? Nej, det kunde det aldrig. Man visste att det skulle rasa rakt av. Fast det finns ingenting i botten som är... Det finns ingen naturlig grund för det. Det kan inte växa fram så organiskt. Det går inte. Det är någonting som man försöker tvinga fram genom diktat. Utan befolkningsmässig förankring. Alltså svensk svenskarna röstade ja till att gå med i EU för de skulle slippa växla pengar när de skulle på semester. Det var det viktiga. Och konstigt nog så går det inte att ha en sån struktur byggd på den grunden. Det är ju verkligen märkligt. Och ja, alltså det är ungefär det, det, den bi biten vi har att gå nu här. Det måste snabbt förstås att man kan inte riktigt göra den typen av bedömningar och ställningstaganden på sådana grunder. Det får helt enkelt vara lite bättre än så. Och eh, det här tar sig uttryck nu i USA när det här kommer så att säga att, ja, det kommer att eh, lösas upp och det kommer att komma fram en helvetisk massa information om olika saker som kanske inte i någon som helst omfattning kommer verka smickrande för Sverige. Utan vi har väl haft fingrarna i på helt fel ställen under ett helt sekel, åtminstone när det kommer till det här. Och ja, vi får ingen hjälp att dela det här av den ägardirektivstyrda opinionsmediavärlden. De håller på sitt och de försvarar det de kan med näbbar och klor. Naturligtvis och eh, vi delar det här och sprider så mycket vi kan därför och vi följer på Youtube. Vi kollar på karlnorberg.se och vi stöder om vi kan och vill på Patreon och Swish. Det har aldrig gått snabbare eller bättre, inte ens i närheten av det här har vi varit. Aldrig, det har det. Det går jättebra och det går jättesnabbt och det blir bara pinsamt för alla andra i princip nu, hela tiden. Därför som det råkar vara som vi säger. Och kanske inte bara råkar eftersom vi faktiskt har förstått det här sedan väldigt länge. då. Men som sagt, det är svårt att få genomslaget när folk inte vill ha tillräcklig vidd på perspektiven. Och den ändan måste vi lägga ner lite mer energi på. De här enkla förklaringarna det duger liksom inte för det ger ingen bild av verkligheten. Verkligheten är komplex och då måste perspektivet och beskrivningen vara vidare. Så. Och med det så önskar jag väl en trevlig onsdagkväll och eh, hoppas att vi får en ytterligare dag eller dagar med fint väder framöver. Vi prata om vädret här nu också. Ja, hur som helst. Vi delar det här så står vi på.